Aron Andersson bekräftar, Let's Dance-profilen har hittat kärleken igen, jag träffar. Under förra våren vann han svenska folkets hjärtan på dansgolvet när han tävlade tillsammans med Jasmine Takax i Let's Dance. Strax innan tävlingen drog igång bekräftade elitidrottaren att han nyligen blivit singel, men nu drygt ett år senare har han funnit lyckan på nytt. När profilen nyligen gästade P4 Extra-gästen berättade Aron att han träffat någon speciell. Det är jättekul, säger han i programmet. Förra året skrev han historia på många sätt. Elitidrottaren Aron Andersson ville visa hela landet att det går att bjuda på dansshow i rullstol. Tillsammans med proffsdansaren Jasmine Takax blev dansparet snabbt en favorit bland svenska folket när de klev ut på dansgolvet i Let's Dance våren 2022. Kort innan dansresan drog igång hade han också åkt Vasaloppet och samlade samtidigt in otroliga 371 396 kronor i en insamling till förmån för UNHCR för krigets offer i Ukraina. Jag och Aron Andersson har minst sagt gjort en makalös resa under de senaste åren, och det gäller även hans privatliv. Aron Andersson blev singel innan Let's Dance. Kort innan att Let's Dance drog igång berättade profilen att han nyligen blivit singel. Han och hustrun hade då brutit upp. Han fick då också frågan om han kanske såg programmet som en chans att nå ut, som en slags kontaktannons. Haha, nej nej, det tror jag inte, sa Aron och skrattade. Danskollegan Jasmine Takax var då snabb och ryckte in med en fin komplimang. Du är ju väldigt charmig, sa hon då. Sedan dess har Aron Andersson varit förtegen med sitt kärleksliv. Men när han gästade podcasten Sårbar och superstark med Mia Törnblom berättade Aron att han hade en klar vision om hur han önskade att en framtida partner skulle vara. Det handlar nog mer om att connecta med människan, inte så mycket med intressen. Jag är fin med att ha mina grejer som jag gör själv och så kan man göra vissa saker ihop. Man behöver ju inte ta med sin partner på mega äventyr, men det är ju mysigt att åka ut och tälta i närområdet någon gång och vakna upp bredvid en sjö. På den nivån liksom, sa han då. Artikeln fortsätter efter klippet. Let's Dance special, hur har du fått ryktet som skilsmässoprogrammet? Vilka otrohetsskandaler stämmer egentligen, och vilka svartsjukdraman har varit värst? I senaste avsnittet av Nöjesbubblan pratar vi om skandalerna i Let's Dance, och med oss har vi också en spännande gäst. Glöm inte att prenumerera via Spotify eller Podcaster så du inte missar nästa fredagsavsnitt. Aron Andersson har hittat kärleken igen. Och nu tycks det som om han kan ha hittat en person som uppfyller allt detta. Nyligen gästade nämligen Aron Andersson P4 Extra-gästen och berättade då en minst sagt glädjande nyhet.
I radioprogrammet bekräftade stjärnan att han hittat kärleken igen. Men närmare detaljer kring vem den lyckliga är vill inte Aron gå in på, åtminstone inte än. Jag träffar en tjej som jag gillar väldigt mycket. Det är jättekul, säger han.